Nuopurista kuului tepolokan tahti, jalkani pohti kutkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Sähdili hipput, tappu, tappu, hiljalleen. Jatta tää, ja dipida pidillä, piruppa, dirumpa, ripirampuu. Jatta tää, ja dipida pidillä, Hej och välkomna till Der Spreche. Mitt namn är Rashka och bredvid mig så sitter Eyob Abrahalay och Daniel Östlin. Välkomna grabbar. Tack så mycket. Det är kul att vara här. I dagens program ska vi prata om en författare som heter Jonas Hassem Kemiri. Vi ska utgå från två texter och diskutera just dem. Texterna heter Oändrat oändlig och Försök till kärnfysik. Det jag först tänkte är att vi först skulle prata om textens uppbyggnad rent tekniskt. Vad tycker ni? Använder han sig utav det skrivna språkets alla valmöjligheter? Ja, men det tycker jag han gör. Han skriver på många olika sätt och varierar språket. Mm. Båda de här texterna är ju skrivna i personform. Eftersom vi inte har läst fler texter kan vi inte säga om det är typiskt för han. Men Oändrat oändligt, den är skriven i jag-form. Det är att en person berättar om vad som har hänt, vad har hänt själv. Medan Försök till kärnfysik är mer beskriven som om en person berättar för en annan person vad som kommer att hända. Mycket såhär, du kommer göra det, i livet. Lite som om en gammal berättar för en yngre. Men båda är fortfarande i personform. Mm. Det vi menar med det är alltså att det inte är en berättelse, typ en berättelse om typ en film, en berättelse. Ja, men ja, precis. Och han bygger upp texterna på ett lite speciellt sätt, lite på ett anaforisk vis. Han upprepar sig inte direkt, men det blir mycket. Och sen kommer i början av många av texturråderna. Och det förmedlar på ett bra sätt hur känslosam texterna faktiskt är. Ja, ja. Jag håller med att han skriver efter jaget och väldigt mycket sina egna upplevelser. Man ser verkligen tydligt att mycket upprepningar uppkommer samtidigt som han försöker få med sig av sina slutsatser och reflektioner liksom. Ja, han använder anaforer i den ena texten där han säger fortsätt leva ditt normalt inrutade liv, fortsätt gå på parmiddagar och planera chartersemester, fortsätt ha med lunch, låta till jobbet och använd uttryck som ja, det är en dag imorgon också. Ja, texten behandlar lite mer även hans trötåt samt korta konkreta tips, vilka också kunde ses i upprepningen vi nyss gjorde. För att involvera läsaren mer upprepar han samma ord i sin tips. Enligt oss gör han det för att få läsaren mer uppmärksamma, då man reagerar lite extra när samma ord kommer flera gånger. Den mest välkända upprepningen han använder i texten Försök till kärnfysik är bend over and I will show you. På grund av att den fångar de flesta uppmärksamhet. Man letar efter ett och förväntar sig den repliken och själv borde säga den precis som de i texten. Han använder sig också av retoriska frågor, speciellt i Oändrat oändlig. Till exempel i början när han säger att han inte skulle ändra något i deras förhållande och följer upp det med hör du det? För att sedan fortsätta prata. Och i sticket efter där han frågar hur romantiskt det är att träffas i väntrummet på ett sjukhus. Kemiri har både långa och korta meningar i sina texter, vilken beror på vad sort of text han vill skriva. Jag tror att han vill variera sig, men när han väl skriver långa texter så tror jag att det beror på att han har för mycket att säga läsare. Han har liksom dolda meningsfulla sticken i de långa meningarna, där han vill att läsaren ska tänka två gånger. Vilken gör att långa texter kan få ett djupare budskap mellan raderna än vad som faktiskt står i texten. Tack grabbar, och nu tar vi en liten reklampaus. Men när vi kommer tillbaka så fortsätter vi denna intressanta diskussion.
Känner du dig ofta trött? Känner att du inte riktigt har koncentrationsförmågan? Och kanske lite törstig också? Då har vi någonting för dig. Navi Energy. Energidrycken med det lilla extra. Du kan köpa den antingen på Klosterhallen på navienergy.se, men du kan även köpa den av Daniel Östling eller Ejob Abrahali. Och när du köper den personligen kan du betala med antingen kontanter, du kan betala med Swish och du kan till och med ha betalt med kreditkort såsom Visa och Mastercard. Välkomna tillbaks från reklamen och nu fortsätter programmet. Om vi går tillbaka till texten oändrat oändlig, så försöker författaren att förvandla sina uppfattningar och funderingar kring sin text, som utgör att man som läsare får det svårare att förstå vad man vill påpeka i texten. Precis. I starten av hans text så talar han om att han inte vill ändra något, men när man läser vidare så finns det ändå delar av texten då han säger att han, att ifall han hade valet att ändra på något så skulle han göra annorlunda det första mötet med sin älskarina. Mm. Att han ville träffa henne i en annan sektion på sjukhuset än vart han egentligen träffade henne. Ja, i texten så beskriver han att han skulle sträva ändring efter hennes första ordval som hon sa till honom. Och de flesta andra förändringar som bland annat vädret, årstid och andra orsaker skulle kunna vara att han kräver förändring på hennes sniss och talesätt som hon utnyttjar sig av. Detta utgör att läsaren bedömer dubbelmoral i berättarens text, som själv personligen betraktar att det ej är lika proffsigt eftersom det blir svårare att få tag i en förlitan för författaren. Precis. Utgör att det blir svårare för läsarna att förtydliga författarens meddelande i texten. Ja. I denna ögonblicket så ska vi förmedla ett underliggande meddelande då vi granskar hur Kemiri har bestämt sig för att använda sig utav liknelser och metaforer. Att använda sig utav de gömda budskap så beskriver man hans skrivtekniskt fundament. Ja, men ett exempel som jag kan komma på det du sa precis är filmen som vi såg. Den handlade om ett paraply som gör en resa genom vad som kallas allegori, som kännetecknar livet. Den bästa tolkningen som man kan dra utifrån filmen är att livet är som en berg- och dalbana. Det går upp och ner liksom. Det finns motgångar och det finns medgångar i livet. Det kan ni hålla med på. Absolut. Ja. Utifrån denna tolkning så kan man se detta som både liknelser och metaforer. Men i filmen så grundsätts parablyet som ett föremål. Ja, och nu som en avslutning på det här programmet kommer vi att nämna och diskutera lite de slutsatser som jag dragit av Hassan Kemiris författarskap. Hans sätt att skriva är lite annorlunda från andra författare som jag läst, tycker vi, eftersom det finns mycket djupare meningar och budskap i texten, är mycket underförstått. Just det. Och mellan raderna. Mm. Vi tycker att han arbetar in det på ett väldigt smart sätt faktiskt. Och dessa djupa meningar gör att två olika personer kan tolka texten olika. Ja. Vilket ger läsaren en slags frihet hur hen vill tolka texten. Ja, om man väljer att tolka genom hans text lite djupare finns det mycket olika intressanta saker som man kan sitta och fundera på. Så även om texterna är ganska korta och går att läsa på några minuter kan man ha dem kvar i huvudet länge och fundera på varför han valde att formulera texten på ett visst sätt. Tack så mycket grabbar, vad kul att ni kom. Ja, men det var kul att vara här. Var kul att trevligt att diskutera lite. Han är en intressant författare och vi har fått fram mycket intressant för dig. Ja, och jag hoppas att ni där ute har fått lite uppfattning om Kemiris författarskap. Tack för mig.